Ja, det är en fråga som upprör mig och många med mig. och det är att Trots att vi är ett av världens mest jämställda länder så är det faktiskt så att män och kvinnor har olika löner. Det är inte lika lön för lika arbete. Och detta. Kan man råda bot på, önskar man. En sak är ju om man lär sig att löneförhandla. Mm. Jag vet att du inte riktigt gillar den här könsuppdelningen, men, men faktum är ju att kvinnor ligger efter Ja, men utifrån det du säger nu så är det ju väldigt viktigt. Det finns skäl till att kvinnor får sämre lön. Mm. Och det är att 50% procent av svenska folkets kvinnor är rädda för att förhandla. Nej, för att skryta. Ja. Och skrytet är att berätta att man är bra om man mm. har gjort det under say, några månader, då blir det inte så svårt att förhandla. Och skryt är något sånt ord som man skygga för. Ja, men Istället ska man plocka att... fram sina bästa. Ja, men precis. Mer, det handlar mer om att berätta vad man har gjort som är bra. Att ja, du kontinuerligt berättar för chefen att ja, men idag gjorde jag det här. Mm. Sen så ska man inte värdera det, utan man ska bara säga vad man har gjort så att de ser det. För Tittarna säkert kollegor som skryter över saker som alla tycker är självklart att man gör. Mm. Men det är de som skryter som får högre lön. Mm. Så 50 av kvinnorna tycker det är jobbigt att berätta om sina fördelar och bara 30 av männen. Mm. Det, det är den intressant ja. att man inte tror att man är värd kanske det här att man inbillar sig att jag vågar inte riktigt Ja, framförallt allt att man inte berättar vad man har gjort som är bra. Nej. Men du, om, mm. om man då säger att... Om jag är nu på väg in i en löneförhandling mm. och då ska jag försöka hitta ett sätt så att jag inte hamnar i det här igen. Att jag känner, nej, men jag känner, kanske inte och så där. Just det, Nej, men det får mm. du inte göra. Utan först ska du sitta på din kammare mm. och så ska du tänka ut vad vill du vill ha för lön. Så Jag har stolpat upp några mm. eh, exempel här på mm. vad man ska göra innan förhandlingen. börjar Var det fel skylt? Ja. Vi ja. tar, tar den första. Ja, vi ser. Men för det som man ska göra är att förbereda sig. Ja, det, men det jag kan säga det, det. är inte mm. så svårt. Mm. Du ska sätta en lön som du tycker gör dig nöjd. Mm. En lön som gör dig glad. Och sen en lön som gör dig överlycklig. Så man ska välja tre olika varianter? Ja, men precis. Och ja, sen då börjar alla du... kanske med den där lilla först. Om man, ja, men det är... ska du inte göra när du sätter ditt bud. Utan Nej. du ska börja med den här överlyckliga lönen och säga till din chef att det är det här jag vill ha. Sen ska vi ju självklart ha argument för det. Men mm. bara så att du mentalt har mm. tre nivåer. Mm. Så, ja men det här kan göra mig nöjd ändå. Mm. Eh, men men man, man börjar på... naturligtvis med det högsta. Det en förhandling faktiskt. Ja. Mm. ja, men det är ju det. Så börjar med det. Mm. Alla vill bli överlyckliga. Mm. Sen finns det några bluffar som man inte får gå på. Och det var mm. skylten innan. Mm. kan vi se på den här och då är det ju så att Chefen sitter ju med makten, och man, mm. det är den maktförhållandet man känner. när man går in i rummet. Ja, ser mm. ju men och chefen kan säga saker som... Eh, nu har vi ett standardavtal här. Mm. och Det är ju en bluff, så köp inte den bluffen. Det finns inga standardavtal, utan det finns alltid mån att eh, förhandla. Och, du får aldrig agera under tidspress och fatta inga beslut i affekt. Mm. Det finns en, en jättebra modell som man har i, i USA, och det är HALT-modellen. Att fatta aldrig beslut eller förhandla när du är hungry, angry, eh, lonely eller... Vad T? Eh, time pressure. Mm man tre... är lite skör. Alltså. Ja, ja, men och då är det ju så att man säger här, jag vill tänka på det här, är det som ja, man säger? Ja, Så man kan gå tillbaka och hämta lite ny kraft. Och att man inte skäms för det heller, tänka på det. Jag vet när jag har fått så här erbjudanden om att mm. föreläsa gratis. Mm. Och då har jag varit den enda som inte har fått arvrovoda. Att man då vågar, men gud jag ber så hemskt mycket om ursäkt. <laughs> det här har aldrig hänt. <laughs> Mobilen. Ja nej men, Aha. precis. Nej, att man inte agerar under tidspress och att man kollar vad männens motsvarigheter är. Ja, att man man konkurrenskollar. Ja. Ja, vad tjänar de som, som tjänar ännu mer? Mm. Och Varför har de fått den lönen? Ja, Vi men... gör ju samma sak. Ja, men precis. Mm. Så... Ska man använda det tycker du som ett argument? jag förstår inte Varför får inte jag det här? Ja när han får det här? Ja. för Då tycker jag redan man hamnar i ett underläge. Det. Nej, det tycker jag inte. för att om du mäter har bara vad ni har gjort, att Jag ser inte skillnaden på det jag och Anders mm. gör. Hur mm. motiverar du mm. att jag ska ha 5 000 mindre än honom? Mm. Sen så ska man inte konkurrera med kollegorna, men mer sätta en nivå. Mm. Att, oh, jag vet att jag, jag bara har jobbat här i ett och ett och halvt år, men jag har också gjort så här många mm. saker. Så man ska argumentera för sin lön. Mm. Mm. Och när man argumenterar för sin lön så ska man tänka på att man ska ha fyra argument. Mm. Och så ska man fundera på okay, vilket av de här fyra argumenten är starkast, svagast och vad är ett motargument mot att jag ska få en höjning mm. och sen det starkaste. Den, den här skylten är lite mer komplicerad, ja, den så den får ska du berätta. Jag... Ja, man börjar med ettan där. Ja mellanargument. Mm. Och då handlar det om att vad är det arbetsplatsen vinner på att höja din lön. Och sen det andra men kan argument... du säga exempel? Då? Ja, men det kan säga att Du kommer få mer motiverad personal om du har mm. den här lönetrappan. Ska man själv ha det med sig? Ja, mm. det tycker jag. Hela arbetsplatsen kommer vinna på att, att jag blir motiverad och inte är underbetald. Mm. Det är inte kul att jobba under den här mm. låga mm. lönen. Den, och det andra var, vi ska titta på skylten igen. Är... Att det är du vinner, att du berättar att att nu är det så här att jag, jag, tycker att jag gör ju så pass mycket så att jag kommer bli väldigt glad om jag får den här lönen för att du kommer få en mer motiverad eh, medarbetare. Mm. Mm. Jag tycker att jag ska känna som de andra på min mm. nivå. Mm. Och Det tredje motargumentet, varför du inte borde få högre lön. Nu vet jag att ni har tajt budget på, på jobbet, mm. att förutsättningen är lite så här. Mm. Och Det är motargumentet. Du säger någonting emot att du ska få mm. din lön. Men så avslutar du med det starkaste. Mm. Men trots att det är en stark... Eh, att det är en, en tajt budget, tider, svåra tider, så är det här en investering. Mm. Och det kanske är en risk, men jag ser att det är en investering. Du kommer mm. få mer motiverad personal. Och jag vet att det du ger mig kommer förvandlas till bättre förutsättningar för hela... Arbetsplatsen. Mm. Jag tror att jag kan kombinera dina tips med mitt ja, tips. Ja. Så ska du få det av mig och ja. ni också. Ja. Det här är Samurai metoden, Den är lite mer brutal. Ja. Men eh, det handlar om psykologi. och Det här lärde jag mig med min man en gång. Eh, då hade Bengt Magnusson och jag väldigt olika löner. och Jag hamnade ju i affekt i, på nätterna och så där. Ja. tyckte det var orättvist. Och så där, men ja. då fick jag backa tillbaka och så lärde jag mig. Och det, det handlade om då var att då sa min man så här. En samuraj ska du vara när du går in. En samuraj måste koncentrera sig på striden, aldrig på motståndaren. I det ögonblick man koncentrerar sig på motståndaren förlorar man. Och Då åker ju huvudet på en samuraj. Vad det betyder, omvänt, då, det här brutala, är att du ska inte tänka vad tycker hon nu om mig? Hon tycker förmodligen inte att jag är det Nu tycker Nej. jag att hon ser ut som att hon tvivlar på mig. Utan man måste vara väl förberedd med dina grejer. Mm. Och bara gå tillbaka till sina punkter. Uh -huh. Och koncentrera sig på... Striden är ju jag ska, jag vill höja min lön. Mm. Och aldrig va, vad tycker du om mig? Nej, vilken bra grej. Samma grej metoden. Mm. In med svärdet. bara. Ja. Och det tycker jag är jättebra. Sen också att du portionerar ut ditt skryt. Mm. Det vill säga att du... Några gånger i veckan berätta för chefen vad du har gjort så du slipper koncentrera skrytet till löneförhandlingen. Mm. Mm. Men de skryter mycket mer än kvinnor och ofta så överdriver de. Mm. Medan vi kvinnor vi håller oss i underkant och säger nästan allt vi har gjort. Mm. Men vi vill inte skryta. Mm. Ska man mejla ut sina bra grejer? Och... Idag ja. är jag så glad att jag vill dela med mig av det här. Ja, det tycker mm. jag. Det jag. här mm. hände. Mm. Men Skillnaden på bra och dåligt skryt är att du bara säger jag gjorde det här, mm. och så skippar att säga att jag är så himla bra. Nej. Utan Det får mm. de andra avgöra. Skippa mm. värderingar. Och portionera ut det så att man bygger bilden av sig själv. Ja, absolut. Mm. Vad är det du tror händer när man går in i rummet, när man inte, när man tappar just... Det är ju lite samurajen, att få inte tappa ja, det här. Men nej. det är ju också att man hamnar i ett underläge nästan när man går in i det här rummet. Ja, ja, ja. Nej, men absolut. Om att man tänker inte ska väl välja och så vidare. Men någonting som är viktigt är att man också har på sig strategisk klädsel. Klädsel okay. påverkar retoriken. Ja. Så att du har på dig någonting som får dig att känna att du har pondus och är mm. trovärdig. Mm. Um, för då kommer det påverka hela din trovärdighet. Och att det också går ner i ton i slutet av meningen. Att du inte säger... Om du frågar mig mm. vad jag vill ha i lön. Så gör du det. Vad vill du ha i lön? Jag vill ha 35 000. Mm. Och Att jag vågar vara tyst där och behåller ögonkontakten. Mm. Så att jag inte säger, om du frågar någon till... Mm. Vad vill du ha i lön? eller? Jag vill ha 35 000. <laughs> mm. Just det. Den är inte så bra. Ingen Nej. nervösa skratt eller 35 000, för då låter det som att du inte är säker på någon mm. saker utan ner i ton Nickar, Ni kan göra det där hemma. Mm. 35 000. Och så låter man det bara vara tyst, så att sen är det den andra personen som... Ja, mm. och var inte rädd för tystnaden. Och en av de bästa grejerna ser, som du säger tycker jag är att man har tid på sig, man kan gå därifrån. Jag tänker, vill gärna tänka på det här. Mm. Och så går man in och, och läser på lite av dina tips igen. Ja, oh, och kollar andra, samma bransch fast på olika ställen och jämför. Ja, Visa så. att du har koll. Ja. Mm. Jättebra. Nu yeah. hoppas vi att många fler kan höja sina lön. Ja. Mm. Tack, Tack för att, att du kom hit. Tack. Och du är ute för föreläser om såna här saker så bra också. Så att det är många som har tagit del av det. Du...